Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi åtgärda hyttfläkten på 2 stycken traktorer. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och traktorn vi ska börja med, det är den här järnhästen, BM 800. Och jag tycker att vi sätter fart på en gång. Och fläktmotorn och fläkthjulet är placerat på insida hytten här. Och på utsida så sitter värmepaketet. Och de här är skruvad i varann med genomgående skruv. Så nu måste jag ta bort den här kåpan för att komma lös. Och det är väldigt enkelt gjort. Bara man tar lös den yttersta delen av luftrenaren så är det bara till att lyfta så här. Hur enkelt det blir nu, det vet jag inte. För de här skruvarna brukar kunna rosta lite. Men det är inte värre än att vi slår bort dem. Så nu ska jag skruva isär det här så vi får lös hyttfläktsmotorn. Ja, det var det. Ja, det var första skruven som gick av. Det var nummer 3. Och den höll faktiskt. Nu är det bara en kvar. Nu ska vi se. Nu får man vara lite försiktig. Så man inte tappar ner värmepaketet så att det går sönder. Vi ställer lite försiktigt där. Så. Här ser vi då själva fläkten nu. Och här har vi huset där motorn sitter. Så nu ska vi ta lös den här motorn för att montera den nya. Och innan vi tar lös motorn så behöver man ju ta lös fläkthjulet. Och det är inte alltid helt enkelt att göra det utan att förstöra det. För att de här brukar fastna väldigt mycket. Men om man råkar förstöra det här så gör det inte så mycket. För Olsson Parts, de har inte bara nya fläktmotorer. De har även helt nya fläkthjul. Så att det löser sig. Det är inga problem. Vi ska se om jag får löst det här helt. Om inte annat så sätter vi dit det nya. Det tänker jag förresten göra i vilket fall. För att den här traktorn ska jag ha länge. Och då vill jag ha det riktigt. Så nu sätter vi dit nya grejer. Så blir det väldigt bra. Ja, som jag trodde så gick det inget vidare. Men nu är fläkthjulet löst ifrån axeln. Så nu ska vi ta lös motorn. Och i det här fallet så sitter den här popnitad. Så nu ska jag borra ur niten. Men när det är dags för att montera den nya motorn så tänker jag skruva den. För då är det ju lättare om man behöver göra någonting i framtiden. Så där. Gammal motor och gammalt fläkthjul. Nu ska jag bara göra rent det här. Så ska vi montera de här nya grejerna. Så, det var den tredje och sista skruven. Och motorn placerade jag på så vis så att kabeln kommer minst i kläm så att säga. När man springer in och ut och där man har fötterna. Snett inåt så här. Det där kan ju vara olika på olika traktorer också. Och det som ska göras nu är att jag ska montera låsningen här på fläkthjulet.
Och den här typen av låsning kallas ju för Starlock. Och det har väl att göra med att det ser ut som en stjärna inne i där. Nu står jag och snackar massa tomsnack här bara. Men det är för att det här är ju inte direkt något vidare avancerat jobb. Och någonting ska man ju fylla ut tiden med, tänkte jag. Och när den här sitter där, vilket den gör nu, så ska man ju känna så att ingenting tar i, att det snurrar lätt och fint, att det sitter fast, vilket det gör. Så nu monterar vi den här på traktorn och sen kopplar vi strömmen, så ska vi se om det snurrar. Så där, nu så återstår ju att koppla in strömmen. Så hoppas vi att det snurrar fint sen. Så där, det var visst glatt i en säkring, men nu full fart på luften. Det här var roligt. Och nu är det ju dags för nästa traktor. Och då kanske ni tänker att det är traktorn bredvid. Nej, det är det inte, för den sitter inte ens någon fläkt i. Utan nu så ska vi ta tur med en liten modernare traktor. Nu har jag fått lös fläkten på den här lite modernare traktorn. Och till skillnad mot gammeltraktorn som vi börjar jobba på i filmen, som bara har en hastighet på fläkten, så har den här traktorn flera hastigheter på fläkten. Och det finns ju också olika typer utav fläktmotorer. Dels har vi de med flera lindningar i sig. Och sedan har vi de som har ett inbyggt fläktmotstånd. Och sedan finns det även motorer som har monterat ett externt motstånd. Och det är ju så här att innan man påbörjar en åtgärd, till exempel byta fläktmotor, så måste man ta reda på vad det är som har hänt. Man måste identifiera problemet. Är det till exempel så att fläkten är stendöd, då kan det ju vara dels fläktmotorn. Det kan ju även vara fläktmotståndet. Och det kan ju även vara strömbrytaren. Och även strömförsörjningen till strömbrytaren. Och det kan ju vara så att fläkten bara går på en hastighet. Då kan det ju vara problem med en lindning. Det där är lite svårt att säga. En lindning i motorn. Det kan ju även vara fläktmotståndet som är felande. Och strömbrytaren för den delen. Så ta reda på vart problemet ligger. Så ni inte börjar byta fläktmotor. För att sen kanske testa fläktmotståndet och så visar det sig att det var strömbrytaren eller en säkring. Och så har man bytt saker i onödan. Nej, var noggrann med det här. Ta reda på vad som gäller, vad problemet är. Sen åtgärdar man det. Och i det här fallet så är det en brunnen motor som är. Så den här motorn ska vi nu byta ut. Och det här är ganska simpelt. Den sitter i den här hållaren. Det sitter 4 klipp som håller fast motorn. De har jag redan tagit bort för att ni ska slippa vänta.
Och nu gäller det ju då att knacka ur axeln försiktigt härifrån fläkthjulet. Så jag kommer att palla upp den här på några träklossar nu. Och så knackar man lite försiktigt. Och man ska gärna inte göra det här när det är alldeles för kallt. För plasten kan vara lite skör. Så önskar mig lycka till nu. Ja, det gick alldeles utmärkt det där. Och den gamla motorn, den lägger vi till skrot. Och så tar vi fram en ny härifrån Olsson Parts. Kartongen, den blir skrot. Så. Och nu, när det är dags att montera fläkthjulet på den nya motorn, så ska man ju vara försiktig. Och så ser man till att trycka på axeln här. Inte på motorkroppen, utan trycka på axeln. Och innan, det här ska man faktiskt göra innan man tar lös, och det gjorde jag. Så kan man mäta hur mycket axeln sticker upp här i navet på fläkthjulet. Så man får samma avstånd. Samma inpressning så att säga. Så nu ska jag trycka dit det här på samma plats. Så ska vi montera det i hållaren för att sedan montera fläkten på plats. Så, nu är den nya fläktmotorn monterad och klar. Och vad man bör tänka på, det är att man alltid håller sig med rena och fräscha hyttfilter. För att ett hyttfilter, det skyddar ju både dig som förare och fläktmotorn. Som förare vill man ju inte ha en massa partiklar som damm, tallbarr och annat i varken i ögonen eller nacken eller armhålorna. Nej. Och fläktmotorn mår också mycket bättre om den inte utsätts för det här. Och det är även så här att ett igensatt filter skapar en överbelastning på motorn. För att det blir trögare att dra igenom luften genom ett fullsatt igensatt filter. Så att rena och fräscha filter, det ska man hålla sig med. Och nu ska jag montera det här. Sen ska vi provköra och kolla om det är något flås i grejerna. Då ska vi se. På med huvudströmmen och på med tändningen. Ja, fläkten startar ju direkt. Jag hade visst inte slagit av strömbrytaren när jag felsökte. Full fart är det. Och det finns ju även ett tilläge. Ja, det går bra det också. Bägge lägena fungerar. Vänta. Det där slipper man när man kör Volvo BM. Då är det ingenting som piper. Bägge lägena fungerar tillfredsställande. Och på olssonparts.com så kan man ju enkelt göra sin beställning. Där kan man ju se vilka delar som passar till den traktor man har.
Och känner man sig osäker så finns det en väldigt trevlig kundtjänst som kan svara på frågorna. Och där kan man även få hjälp att lägga en beställning om man tycker att det känns krångligt med hemsidan. Och snart så är vårbruket här. Och då gäller det att ha full fart på fläkten. Och jag önskar er all lycka till med ert fläktsystem. Och med det sagt så tackar jag för den här gången. Så ses vi vidare i en annan film. Hej med er!